Men om de säger så här, P1 från Sjörapporten, det blir roligt. Ja, men det hade ju varit. Ja, men det är ju inte svårt. Alltså, vad är det man säger? Man säger Skavsund 15. Ja, här har du. Ja, tack. Kjell och Knippla minus 15. Nej, men det var väderöversikt. Men, de läser ofta väldigt tråkigt också. Det är ju det som är grejen. Ja. De ska läsa. Och så är de snuviga ofta. Är de inte det? De är ofta snuviga på Sjörapporten. Ja. Ett lågt tryck norr om Skandinavien drar långsamt mot norr. Ett annat lågtryck rör sig in på norska havet. Jag måste en sidfråga bara, varför har du det här? Det är helt absurt. Jag har dem här på ett kort. Fladen omkring sydväst. Hur, ja, men det, låta, ja, det hade jag gjort. Hur hade du gjort då? Ja, men, nej, men ett lågtryck norr om Skandinavien drar långsamt bort norrut. Ett annat lågtryck rör sig lite på sig in i norska havet och det blir högtryck och grejer och centrum. Och det är brittiska öarna här, det är ett högtryck som har sitt centrum, alltså inte ett köpcentrum utan det är alltså ett centrum. Tror du att målgruppen för Sjörapporten hänger med? Det är inte säkert, nej, det är inte men säkert. Det kan bli många roliga seglingar. Ja. Kan det bli. Ja. Jag fick den. Nej, det är mina. De har jag. Jag fick en Sjörapport.